Nu är vi här i Long Beach i Kalifornien och ska segla Congressional Cup. Med i teamet är Björn Lundgren, Oskar Angevall, jag själv, Johan Barne, Niklas Karlsson och Martin Berntsson. Vi är ett starkt team, har kört det här racet tidigare och vi hoppas på mycket täta matcher. Det är tuffa motståndare med, så det kommer bli väldigt, väldigt spännande. Nytt för i år är att man kan följa tävlingarna på webben. Det är de livesänds över internet. Så det, där kan man se live när vi kör alla matcherna och även följa semifinaler och finaler, vilket vi förhoppningsvis kommer att vara med på. Men nu är det träning på måndag och på tisdag drar det igång.